här. Det är ganska precis ett halvår kvar tills den nya FRA-lagen planeras att sättas i verket. En lag som innebär att försvarets radioanstalt ska få rätt att övervaka all kabelburen trafik som passerar Sveriges gränser. FRA-lagen är det i praktiken största bakslaget i modern tid för våra demokratiska fri- och rättigheter. Det är ett förslag som totalt har hackat sönder av kritik från remissinstanser som har kritiserats från internationellt håll och som en förkrossande majoritet av det svenska folket säger nej till. Att göra det okej att övervaka och avlyssna svenska medborgare utan varken bevis på brott eller godkännande från åklagare, det är att passera en väldigt helig gräns. De som röstar ja till lagen har väldigt tydligt visat vilken sorts demokrati man är ute efter. När man börjar tafsa på så pass grundläggande demokratiska funktioner som yttrandefrihet och källskydd, då kan inte vi bara sitta och se på och säga, aha, jobbigt trist. Utan då måste vi vara ute och protestera, och det är det vi kommer göra ända fram tills lagen sätts i verket. Och om den fortsätts i verket så kommer vi protestera ännu mer. Ja! Bestämmelserna kring FRA-lagen går inte bara emot den svenska grundlagen utan också ett flertal internationella överenskommelser och konventioner. Ja. Tekniska fixare. Ett flertal internationella aktörer har sagt att varit väldigt kritiska det här, bland annat FN. Jag kan läsa in en till från FNs allmänna förklaring av de mänskliga rättigheterna. Det går ungefär så här. Ingen må utsättas för godtyckliga ingripanden i fråga om privatliv, familj, hem eller korrespondens. Eller ej heller angrepp på heder och anseende. En var har rätt till lagens skydd mot sådana ingripanden eller angrepp. Idén om övervakning och avlyssning av medborgare, det är ingen ny idé. Vi har sett det praktiseras förut. Mer eller mindre totalitära stater. Det var ingen jättehit då och där, och det är definitivt ingen jättehit nu och här. Med en sån massiv övervakning av vanliga medborgare så kan man fundera över, ja, Fredrik Reinfeldt, Fredrik Federley, Maud Olofsson och alla de andra 140 riksdagsledamöterna som röstade ja. Vill de ha det som i Sovjet? Vi vill inte det. Vi är ganska många som vill värna om de demokratiska fri- och rättigheterna som vi har i Sverige. Och vi och väldigt många fler med oss kommer att protestera. Samtidigt som den svenska regeringen har beslutat att myndigheter har rätt att läsa våra mejl, så diskuterar man just nu i Europaparlamentet en registrering av alla bloggare. Det är fortfarande en diskussion, det finns inga färdiga beslut om det här. Men för att först skriva på nätet, på blogg, så ska man vara registrerad med bild och med namn. Den nya FRA-lagen, den är i sig ett demokratiskt snedsteg. Men man kan inte heller se den som ett beslut fattat i ett politiskt vakuum. Den här massövervakningen, det är ett led i en väldigt obehaglig utveckling. Lagen ska, som man säger, skydda mot yttre hot. Mycket luddigare än så kan det inte bli. Ända sedan man drog igång det så kallade kriget mot terrorismen så har vi kunnat se hur demokratiska landvinningar har tryckts tillbaka med vaga och luddiga motiveringar om terrorhot och yttre fiender. Och allvarligt talat, vem tror att godtycklig övervakning av våra mejl och sms är ett effektivt sätt att fånga terrorister på? Är man kompetent nog att utföra terrordåd så är man förmodligen kompetent nog att kryptera sina mejl också, och det är inte så här jättesvårt. Det lagen istället i praktiken faktiskt gör, det är att flytta gränsen för vilka tvångsmedel som ska vara tillåtna att utsätta oss medborgare för.
Vi kan och kommer inte låta Sverige förvandlas till ett kontrollsamhälle där man kan genom kameraövervakning, avlyssning och registrering köra över våra grundlagsbefästa rättigheter. Godtycklig avlyssning och övervakning av ett lands medborgare kan aldrig någonsin vara okej. Och när regeringen går emot yttrandefrihet och integritet så måste vi höja rösten. Det är 6 månader kvar tills lagen planeras träda i kraft och vi kommer att protestera. Tack så mycket för mig.